Så Hanna, vad hände i lördags kväll? Jag vet inte. Du hade varit på Limelight och sen? Sen åkte jag hem med Jens och Sara. Klara. Klara Martinsson. Vem körde? Du kan lika gärna berätta sanningen. Jag. Det var jag som körde. Och Jens satt i baksätet med Klara, eller? Vi hittade dina fingeravtryck i baksätet. Men inte på instrumentbrädan eller på ratten. Hur kommer det sig? Torvalds! Ja? Det här hade åkt ner bakom skrivbordet. Ta fram samtalslistorna så fort som det går. Ja. Okej. Ursäkta, du jobbar med Torvalds va? Ja. Från Gotland. Skulle du kunna ge det här till honom när de är klara? Det är Amanda Winters samtalslista. Tack. Har du sprit? Va? Ja, sprit. Och plåster, om du har. Mona! Men vänta, säger jag! Hallå? Ja. Sprit? Sprit? Ja. Ja. Det finns i sakristian. Ja, typ alzolsprit. Hembränt går bra också. Fanns det någon sprit eller? Du är rädd. Du är rädd för allt. Du är rädd för henne. Hon styr dig. Hon styr allt. Hon styr hela... Ingen styr mig! Förstått. Sluta ring!